Men jag har Jacob även. Okej, okay, alltså. Vart är vi på väg? Till Lina, vi ska fira henne. Hon sover nu. Jag är säker på att hon gör det. Ja, annars skulle Anja sagt något. Ja. Och det kommer bli awesome. Och väldigt beautiful. Och väldigt ognesta. Det är lite värre än vad vi gjorde med Nikar. Nikar var liksom ändå så här, han hade ju fest redan då. Men det är jämförbart. Det är jämförbart. Ja. Då är vi i stång, nästan. Nice. Alldeles sex. Nästa, Spånga. Där är vi. Att vi snart ska möta de andra. Ja, jag kan inte räkna upp vilka det är. Vi kommer se det. Ja, vi kommer se. Och sen så ska vi iväg till Lina. Och ja. Med buss. Bidu. Fan, vi kommer att smyga in. Ja, vi drar ut åt det. Har du sett dem? Nej. Okej. Där har vi en Dexter. Dexter! It's a lie. Is it a lie? Is it a lie? Maybe it's a lie. Maybe it's a lie. Och vill jag? Maybe it's a lie. Men, reklamdags. Ett emo. Ett emo. Sup. Hallå, Lina, vakna. Va? Va? Hur är det möjligt? Ja. Nej, hon har dragit. Vi skriker! Jag röstar för Jan och Leva. Du går in och så hittar du på en anledning som hon går upp på sitt huvud. Så går vi in till köket. Ja, vi tar bara. Vi får gå in och sjunga. Vi tar i duschen, jag väntar en halvtimme. Ja, vi skriker. Ja, det kan vi göra. Jag må leva, jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viska må leva, jag viska må leva. Jag viska må leva ut i hundrade år. När hon har levat, och när hon har levat, och när hon har levat ut i hundrade år. Ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas ut och skottkärra fram. När hon har skjutits, och när hon har skjutits, och när hon har skjutits på en skottkärra fram. Ja då ska hon hängas, ja då ska hon hängas, ja då ska hon hängas på en skottkärra fram. Kan hon nästan? Nej. Vi fan lever för Lina. Hon lever. Hurra! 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 Själv vet så här. Ja. Det menar jag att jag har den här så här. Det står, nej, okej, det här var bara massa olika. Eller står det vad det är för någon? Ja, nej. Nej, alltså det, alltså, är det bara choklad. Det är det som är lögnen. Aha. Där. Åh, oh, gud vad cool. Okej, okay, det här var tjej asvärt. Vänta, är det någon som har en kamera? För jag har kamera. Okej, vi har en video. Och det är ganska fotat. Vänta, också. Rör inte den här. Det är ganska, ja. Okej, är det ton? Vilken var som gjorde? Var det ni? Typ. Ja, det var okej, så vem är det från? Det där är från mig. Det är från mig. Aj, man. Vi kan säga att det var från Sissi Räckligt också. Okej. Okay. Jag kan säga. Jag blir glad. Nej, det här var inte värt. Va? Jag vill vara med. Just det, därför...
Jag tror den är från Aina. Yes. Det här kom frukost. Har du något att rama in? Vad är det för något? Vad är det? Kirby Official. Jag rånade huvudet i det till Lemmys present. Läs instruktionerna. Instruktioner. 1. Var ute i vildmarken. 2. Svält. 3. Bottna under med bananen från ditt OSK. Ja, alltså. Official Kirby. Kirby 90 och 9. 5. Förtär x antal chokladbitar, gärna med ett glas vatten. Som du hittar i vildmarken. Platol, du borde ha kört. Stod det. 6. Det står gärna inte att man måste. Tugga lite V6 för starka tänder. Och nynna på lite snälla. 7. Du har vunnit. Du är fortfarande ute i vildmarken och svälter. Ja, men du tänkte igen till dig. Nice. Va? Coolt. Strawberry shortcake. Nej. Mecha monster. Coolt. Nej, från Japan. Nice. Från Japan. Är det? Nej, det är japansk text på frakt. Men det är bara japansk. Ja, man kan inte köpa den här, alltså. Det finns inte någon. Import monster. Mm-hmm. Bubbelplatsen är en del av procenten. Wow. Jag måste öppna här för jag håll den borta från Sara bara. Nej, men hon har ju en hel rulle. Mecha. Jag tänker mer på mecha. Men hon har ingen rolig. Yes. Vad är det? Gloomy. Vad är det för något? Gloomy. Vilket vet du inte vad gloomy är? Vilket håll ska det vara? Det är en björn. Han är i färd med att skalla. Ja, oj fan. Va? Han skallar. Jag ser när jag försöker mot det. Han är skitond. Ja. Nu kan du alltid se gloomy skalla din värsta fiende. Är det där min värsta fiende? Kanske. Alltså vi sätter ju på liksom ett fotografi på den här. Det var en grej till. Åh, vad morbid. Det tar aldrig slut. Mer bubbelkast. Är det nu Strawberry Shortcake kommer? Kom igen då. Strawberry Shortcake. Nej. Alltså jag vet att det är fel figur, men... Ja. Men han är ju också halvskål. Jag tycker faktiskt om honom, även om han skadar skål i början. Då får han det där snygga äret. Ja, samma där. Bidu, kolla! Nej! Gör det! Jag har en present! Nej! Stan, du ska tänka dig en rulle. Va? Vad gör du? Jag gjorde inget. Men alltså, den där är motion... Jaha, okej, jag blir smart. Har ni kommit på det? Nej! Yes! Jag vet inte vad jag gjorde. Men vänta inte, jag har det på kameran, alltså kan du rita på det? Jag har det på kameran. Om det inte var så att Stan var i vägen för det. Jag tror någonting där bakom. Stan, vad gjorde du? Men kolla längs hörnet där inne. Va? Det lät klick. Men ja, vänta, vänta. Är det hidden motion scan? Det är motion sensor. Ja, men det måste vi kolla där. Ja, ja men det är motion sensor. Fast Stan, han är redan blöt ändå. Det är motion sensor. Nej, men vänta, är det inte bakom? Neråt. Vad heter det? Vänta, Stan, hade du handen där? Vänta, alltså... Jag var helt inne, jag var inte längst inne så här. Sluta! Vad gör du? Har du på... Alltså, du kommer på vad du tyckte på nu. Du vet inte vad det var. Vet inte vad det var nu? Nej! Nej! Jag kan göra det igen, men jag vet inte exakt vad det är. Alltså... Tog någon i mobilen? Men, testa att ta alla tre. Nej. Dunka på den i mitten. Dunk. Nej. Oh. Där. Det är bara två. Det är inte samma kraft, stänger av den.